Det var värt det där. Det var värt detta skitet. Nu kan du göra intervju med Adrian, Daniel. Han är så bra. Ja. Jag kan rull. Vända den där. Ja, så vi lite film. Med du. Magic man fingers. Man har ju det i sig. Ja, det är bra. Ja. Nu blev jag stolt över det här ekipaget också. Du vet, det blev yrt med den där löprushen alltså. Ja, för fan. Och jag hade papper i. Vi såg inte det, men det låg en huva på innerspår. Precis. Jag har 1400 kvar. Jag har 1300. Fan, jag hade sån tur. Jag fick ju springa och hämta den. Det var inte min pappostus som jag hade i handen då, så jag kunde torka under vägen. Den här konstellationen Colgjini-Redén har vi inte sett så ofta. Nej, hur kommer det sig? Dante börjar ju med den här män. Och, men goda hjärtan passar ihop och det blev bra. Det känns som att det var en match. Uppenbarligen. Men jag är lite besviken att han inte var bättre än brorsan. Så han vann. Ja, nu mår man skit. Är du nöjd, Adrian? Ja, alltså, är det klart att jag hade velat ha bättre tempo på loppet. Jag tyckte inte att jag var slagen på förhand på något sätt. Men då blev det som det blev och som loppet blev kört så var det max. Kul. Ska man säga grattis då eller ska man säga bra kört? Exakt.